Du står här med Grace och så får du se ditt efternamn. Bernstein. Tack. Ja. Hur har det varit att spela här idag? Det var roligt. Ja, för det mesta då. Väldigt roligt och ja, typ det. Vad säger du om dina matcher? Jag spelade okej, inte mitt bästa men inte mitt sämsta. Så, ja. Vad är det roligaste med tennis? Det roligaste är att man får springa och när man vinner tuffa bollar. Du får berätta, hur många timmar tränar du i veckan? Kanske, Det är många. Ja, många kan man säga. Kanske i genomsnitt på typ 2 timmar per dag om man säger så. Ja. Fantastiskt. Och min nästa fråga, vem är din idol i tennisen? Alltså på här sidan är Federer, men innan var det då Serena. Serena, right. Tycker jag. Har du någon idol kanske inom svensk tennis? Miriam Björklund är bra. Hon har kommit långt nu i kvalet. Såg du hennes match i natt? Ja, eller jag såg inte, men jag såg mamma berätta lite då om det. Fantastiskt. Stort tack, Grace. Lycka till här. Tack så mycket. Tack.